Du är fisk! Du är fisk! Den satte ner. Det här känns bra. Fan, vad du. Yes! Det är rappar vi på. Där! Jag tar drick den! Ja! Välkommen tillbaka till Predator 2022. Det här är finaldagen och det är nu allt ska avgöras. Och teamen, de har varit så duktiga så att de har fångat hela 22 arter. Dessvärre så är det Giga.nu som håller 12 av de här arterna med största fisk. Det här innebär en stor uppförsbacke för tre av lagen. Men samtliga lag har kämpat väldigt hårt och det ska bli fruktansvärt spännande att följa den här finaldagen. Så ger oss ut på vattnet och ser vad lagen har att säga. Åh, jävla mycket, nu kör vi. Nu är vi redo. Sista morgonen. Vi är sjukt taggade, väldigt trötta. Vi har lagt en plan. Det kommer garanterat ändras. Ja, men vi kommer börja. Vi kommer behöva fiska lite regnbåge, öring, röding. Kanske lite bäckröding också. Ja. En sista chans. Kanske till och med två gånger. Ja, kanske det. Ja, ja. Nu drar vi. Nu kör vi. Mm. God morgon. Ja, vi har väl fått sova lite i natt. Nu är vi på en sjö där vi ska försöka ta en riktigt fin abborre. Vi ligger ju efter. Jag tror vi har minst poäng. Men ja, vi är taggade tusen. Vi ska säkra abborrepoängen. Sen ska vi gå för sik. Det är ingen som har tagit en sik än, tror jag. Sen kanske vi gör ett riktigt hög risk drag sen. Och dra någon annanstans. Men det får ni se sen. Nu kör vi. Eftersom vi hade elmotorstrul igår och inte kunde fiska effektivt när vi hittade abborren, så vi är helt klara med att vi kan ta en större abborre. Vi fick ju en 43 igår. Och jag vet att det simmar mycket, mycket större abborrar. Vi försöker klämma dit den och sen får vi se vad poängen blir. Det att någon skulle ta över våran gädda idag, så då måste vi gå över på gädda igen. Men planen är nu att vi fiskar abborre en stund. Sen tar vi upp och sen går vi för harr och öring. Ja, sedvanligt trogen. Vi är några minuter sen idag. Men det har gått bra hittills. Så ska det gå bra idag också. Nu den här fiskeperioden, då blir det all in för gädda. Vi har 95 cm att slå från Team Gator. Leech. Det är det vi har att slå. Och det ska vi försöka göra. Jag tänker starta i alla fall med en jiggen. 20 gram skalle. Ska fiska ett lite strömmande vatten. Försöka att lägga den i strömfåran. Och så står gäddorna där och väntar i djuphålan tills betet kommer förbi. Så säger de "Muh!". Och det ska du göra med den här. Ja, Micke. Sista dagen. Ja, sista dagen här nu då. Regnbåge. Åt skogen alltså. Vi får alldeles snart börja kasta. Vi ska göra det här lite snabbt. Jag hoppas att de är med oss. Ja. Jag kör lite blade, ja, från igår. Ja, jag med faktiskt. Så nu ska vi blada upp dem. Men jag tror till och med att vi får börja fiska, så vi börjar köra igång. Ja, vi kör igång på en gång. Vi hoppas på en fisk inom en minut. Ja,
Vi håller oss nära varandra och så hovar och... Gå tyst. Ja, just nu så ligger regnbågspoängen på jiggar. De har en 46a och vi vill gärna slå den och helst med god marginal. Men vi får se hur det går. Vi funderar på att flytta på snart. Vi har märkt att det är ganska grunt här, så vi fiskar av det rätt fort och man brukar kunna få... Finns det fisk så får vi ofta besked ganska fort på det. Om de inte gillar färgen, då brukar de bara följa. Och annars så får man hugg och vi har varken haft följare eller hugg. Men nu, som sagt, vi har gjort 10 kast, så att... Men man brukar kunna få ganska snabb reaktion på om det är någon fisk som är nära. Det vi fiskar nu är ett... Det är faktiskt två sjöar som sitter ihop. Vi har alltså en lite större del som mynnar ut sen i en liten å ner till en lite mindre sjö. Båda de här två sjöarna ska vi jävligt heta och fiskas... jag tror man kan säga att de fiskas lite på olika sätt. I den nedre delen så har vi mycket gräs. Och där tror vi att vi kan gå in sen, kanske få lite ytjag på popper, jättekult. Vi har även siki i de här sjöarna också. Så det ska bli jävligt intressant. Djupaste delen här är väl, tror jag, 7-8 meter. Ja. Så att... jag tror att det blir lätt att söka av och hitta fisken. Det är det som är bra med de här små sjöarna. Det tar inte en hel dag. Den sjön vi var på igår och fiskade, den hade större djup och var lite större. Det tar längre tid att hitta sådana. Här kan man söka av snabbt, använda elmotorer eller elmotorn och glida runt och kasta av kanter och sånt. Står de inte grunt, då kommer vi gå ut lite djupare. Ja, vi såg på vägen ut att det var ett litet stim där ute. Det kan ju vara abborrar, men vi vill börja gräsnära. För jag tror de står kvar här, abborrarna, och vill mumsa. Mört. Alla kanske åkt hem, Pelle. Tänk om alla har åkt hem till Björn och sitter och dricker öl nu istället. Det var en fest igår, för det var vi som inte vet om det. Det är därför Björn, han var bakis i bilen. Ja. Alla sitter och metar i Moraån i Järna, eller vad den heter. Oj, men den räcker inte, men det är bara att ta den i munnen. Ska vi mäta den bara för skojs skull? Bara så vi får en indikation. –39, nästan 40. En fin borre. Det går ju av, som jag säger, kastar man som du gör med det där, för man kan bara, alltså det där är ju bara veva, kommer vi kanske få, ja, den tog nästan, det är bara liksom typ 100 meter ifrån där vi fick den andra igår. Alltså grejen är så här, stora abborrarna, de simmar ju aldrig i stim, de brukar vara en eller två. Så om vi åker, det innebär att vi behöver åka, för den är ganska grunt här och bara stå och kasta. Så vi tror på, nu får han ha den igen. Mindre. Fan, det är sista dagen, Jakob. Jag vaknade som en utslagen klubbad säl i morse alltså. Men för första natten vi har fått sova 5 timmar. Det är rekord alltså, med det dubbla mot de här dagarna. Igår blev det 97 mil i bilen, plus lite fiske på det också. Så att vi har färdats långt. Man är inte helt frisk i huvudet helt enkelt. Man är inte riktigt frisk, jag vet. Så att innan dagen är slut så har vi ju dragit av en 50 mil till, så att hej. Men ska vi nå alla arter får man ju vara beredd att åka lite bil också. Lagen är igång och det låter nästan som att de är lite trötta, Tobbe. Jo, men jag tycker det med och jag förstår dem också, för de har varit ute och fiskat länge nu. Och vi ser ju att de försöker spela taktiskt här, de försöker ta poäng från varandra. Mm. Rappala vill ha regnbågspoängen, vi ser att Leach vill ha abborrpoängen, Jiggar vill ha gäddpoängen. Mm. Och sen ser vi Bite of Bleak, de försöker ta ett stadigare grepp om abborrpoängen. Ja, det känns som att de nästan vill säkra den poängen. Ja, jo, men det är ju lite deras signum också, abborren, så de vill ju verkligen ha den, känns det som. De är ju väldigt meriterade abborrfiskare också, så vi får väl se hur det går för alla lag och framförallt kommer Rappala lyckas ta den här regnbågen som visat sig vara svår tävlingen igenom.
Det påminner ju också om barndomen lite grann när man gick på spänger. Ja, faktiskt. Gick och bottenmeta. Lite nostalgi. Ja. Jag hade faktiskt räknat med några kontakter direkt liksom. Hade du det? Ja, det hade jag. Ja, alltså, jag trodde du hade. Nej, jag hade räknat med när vi kom ner här att det skulle... Jag tror inte det är så mycket fisk här, vet du. Nej, det verkar inte vara någon fisk. För att finns det fisk brukar man ofta få lite... Ja. Någon slags reaktion liksom. En reaktion på att en stöt eller efterföljare eller jag ser lite vak eller någonting. Nej, jag måste byta. Gör någonting. Jag ska prova en knallröd countdown. Jag tycker att jag gillar countdown. Fiskar väldigt bra. Och man kanske behöver någonting som någon sån här chockfärg. Vi får se. Ja, jag ska också faktiskt testa lite annat. Här är Vibax 3 då. Det finns lite olika storlekar på dem. Men jag gillar trean till typ regnbåge. Ja, tvåa funkar också. Ettan och mer av de där, de kör jag liksom mer om det är grunt och det är så här bäckar och fiskar lite mindre öring och sånt då. Det finns ändå upp till storlek 5 och de brukar vi köra på trollningen till exempel efter röding och sådär. Oj, jävlar! Den högg på en gång, vet du. Alltså där vi har fått fisk, där vi fick fisk igår, där vi fick fisken och där hade vi ju alltså, rätt mycket abborre sist också. Där fanns det lite abborre nu. Jag ska gå ut nu och kolla om de bara, ifall vi ser någon här på djupet. Vänta. Här vet jag inte hur stora de här är. Jadda eller? Vad ni kan tänka på när ni tar så här, det är att även fast det är en liten och dra ut de här jävlarna så de inte sitter låsta i. Där har vi en stor. Ja. Nej. Eller? Ja! Den är stor, jättestor fiskbjörn. Var snabb, var snabb, var snabb. Oh, det här är jättestor fisk. Alltså jätte, jättefisk. Boom! Guppy. I den härliga gäddfemmanfärgen Hulken. Den har varit helt magisk för oss, den här färgen. Det är någonting med den. Ja. –104 härliga centimeter. Det är poängen så länge, så vi får se om det håller. Nu ska den här vackra fisken få simma tillbaks. Det är så härligt med gäddfiske. Det är så härligt. Jag trodde att den skulle vara lite större än 104. Den såg så ut i hoven. Ja, det såg grov ut. Men vet du vad man kan kalla det? Kort och tjock. En bra start. Det också. En bra start, en bra start. Det också. Undrar vad de andra kommer säga nu. Oj, oj, oj. Stort grattis, Team Jigga.nu. Vilken gädda. 104 centimeter, Tobbe. Det är en fantastisk fisk. En gädda på en meter, det är alltid en väldigt bra fisk. Och tittar vi på stället som de fångar den här gäddan på så ser vi att det är som skum på ytan. Och generellt i alla de norrländska vattendragen fiskar man nedanför dämmen, kraftverk. Det kommer mycket skadad fisk spolandes med strömmen genom turbinerna. Det står alltid stora gäddor och väntar nedanför och äter sig mätta på skadad fisk. Också regleringen i vattendraget, att vattnet höjs och sänks under gäddans lekperiod, gör att det är miljöer som oftast håller färre gäddor, men de som finns brukar kunna ha ett rejält snitt. Och jag är tämligen säker på att det är ett sånt ställe som de ligger och fiskar på. Och de gör det väldigt bra. De fiskar långsamt, metodiskt och lurar ut den här riktigt stora fisken till slut. Och med den här gäddan så går de just nu upp på 13 arter.
Och inte nog med det så petar de också ner deras just nu värsta konkurrent ett hack, eftersom de snodde en poäng av dem helt enkelt. Så vi går vidare. Vi ser hur Rappala, hur går det egentligen med regnbågen? En fördel med att gå runt en sjö och kasta brygga till brygga, det är ofta så att man kan träffa på kanske ett mindre stim med regnbåge som går lite aktiv och sådär. Så det är värt första gången att göra det. Och sen kommer du hitta dina favoritställen på de ställen du vanligtvis fiskar. Det är alltid något ställe som är lite mer fisk än något annat oftast. Närheten till djup eller närheten till en gräskant där de kan gå och plocka lite insekter och sånt där. Här inåt verkar allting. Nu, jag har en. Har du en? Nej, hallå. Hade en fisk där på Gomuko Bladen. Skit också. Ja, vad synd. Ja, men vi gör ett nytt försök. Men det är positivt ändå att vi kommer i kontakt med dem. Ja, jag bytte faktiskt till en större storlek. Jag kör en 7,5 grammar nu i lite mer skrikiga färger. En hel del gånger är det så att regnbågen gillar skrikigt liksom. Det var där ute i alla fall. Jag trodde det här var våran lättaste poäng. Hade vi haft lite annat värde kanske det hade varit det. Ja. Ja, vi har fiskat på ett tag här nu. Ingen fisk än för oss. Vi tittade till lite. Det är ingen som lägger upp någonting än. Så jag vet inte hur folk gör, om de sitter i bilarna eller åker. Gör något sånt för att försöka ta i kapp det jigga gjorde första dagarna. Men ingenting ännu. Och det känns väl både positivt. Vi står ju här och bara väntar på att det någon ska komma och klippa upp en abborre och spöa oss. Och det är nästan så att man så här, det vill man nästan. För då skulle man nog gå igång ännu mer och bara, ah, nu är det game liksom. Vi ska göra det här till en abborre, det här ska jag bara. Vi ska inte göra det till en abborre-tärring. Men det är så vi andas in där. Vi tar in det här fina. Nu ska vi åka till båthuset. Det är bra. Jag ser lite... Nej, det var fan inte. Nu plingar det. Guess who? 104 cm gädda från Jakob. Ja. Grattis Jakob. Fin 104, nu tog de den poängen också. Nu kom igen nu då, Gator. Ni måste ju ta tillbaka det där. Vi gör det här. Ni kan gärna göra det till en gädda. Gå inte på abborren. Nej, men skitkul att det kommer upp fina fiskar. För det, och utan, bortanför den tror jag inte vi var överhuvudtaget. Eller hur? Nu kommer säkert en jävla rapport. Ja, gädda 104 cm. Vilka? Jiggar. Ja. De fejkade juggarna. Bra gädda. Skicka bild på dem. De är i rinnande vatten. Och då kommer de ta sig in den där jävla abborrsjön sen. Och 44 kommer inte räcka. Alltså som de har heller. Ja, vi måste ta... Målet var ju att ta en gädda över 100. Så om de tar 104, då är frågan är... Om de är ju i ett vatten, så skulle vi gå på gädda nu och rapportera en större. Då kan de... Alltså... Fan om de har åkt upp hit alltså. Det känns väldigt konstigt att om de har åkt upp till älven. Nej, här är de inte. Alltså, det är bara frågan är om de är, alltså, har åkt norrut. Nej, nu ska jag inte. Vi letar här. Kasta du bara. För det finns ingenting här. Nu är det bara en 115 så att vi riktigt stänger igen porten ordentligt. Så här. Sparkar igen dörren alltså. Ja, sparkar igen dörren. Så jävla hårt. Jag slapp ju badet. Ja. Oh shit, vilket hugg! Hör det? Oh, det vart jag rädd alltså. Var det så? Ja. Det var verkligen så. Den tog inte som den förra. Är det El Jerko som gäller eller? Ja, du har ju Gator i Jerki, nej. Ja. Men vi måste gå ut då. Ja, och kasta över det här, över droppet, över gräset. Wait a minute, my love. Ja! Jalke. Är det bättre, eller? Jag tror inte det. Men vad mer? Jag är med här.
Nu går den lite tyngre bara för det. Okej. Nej, jag tror inte den är jättestor. Är du med? Ja, jag är med. Kom igen, kom igen. Vänta. Snyggt, Jakob! Som en jävla genmagnet idag, alltså. Det är sinnessjukt. Men nu ska jag ta på en frambikini och sola. Du kan inte göra det. Det är ingen som vill se det, jag kan lova dig det. Jag vidhör i och för sig, jag kan köpa det. Hulken. Magisk färg. De väger lite grann de här damerna. Ja, uppemot. Typ en 98. Så. Ja. Stabbiga här alltså. Det är härligt att se att Giga.nu har ångan uppe. Stärk dig självförtroendet av jättegäddan tidigare i förmiddags så får de även en 98 nu. Den hjälper dem inte i ställningen. Ja, precis Tobias. Och annars kan vi se att det är ganska tungrott så här i början på finaldagen. Vi får hoppas att de andra lagen hittar sin mojo här och verkligen sätter fart. Ja, det här var en rejäl promenad. Fy tusan. Vi har gått runt halva sjön. Vi gissar att det är djupare här. Vi får se. Det är så varmt i vattnet. Vi har fått ett napp här i alla fall. Ja. Jag kan visa här om du filmar ner i hoven där. Vad är det för något? Det är groda. Ja. Ja, vi har precis kommit till nya stället. Vi hade hoppats på att det skulle vara lite djupare. Vi läste terrängen och liksom sa så här att det här måste vara djupare. Och det var djupare. Det är säkert 5-6 meter här ute. Och nu kommer vi fiska högt och lågt. Varannat kast högre upp i vattenytan. Alltså en meter ner ungefär. Snabbt, någon gång djupare. Låt den sjunka ner till botten och mera dra den och vibrera den fram. Liksom. Precis som den vibrerar. Och så får vi se om vi kan få någon här. Känns det bra i alla fall att det är djupare. Men samtidigt så är det en viss stress. Vi ska ju gå på gädda lite senare idag. Men nu har ju Jiggar dragit en 104. Vilket är en jättefin fisk. Och de har fått den på de första 1,5 timmarna. Jättebra jobbat. Verkligen jättebra jobbat. Och det är lite sådär att en 104. Det är inte bara att åka ut och plocka. Så vi får se hur det här går om vi lägger om taktiken. För hur den är. Vi vill ha stora gäddor. Vi vill ha stora abborrar. Men i slutändan kanske inte poängen spelar stor roll för oss, för vi visste att när vi ger oss in på de här arterna som vi kommer fiska så kommer vi inte kanske ta poängen, alltså totalpoängen, men vi hoppades på att ta de största fiskarna och de arter vi fiskade då. Det är lite av vårt mål. Vi får se hur det går. Ja, vi behöver lite tröst här nu då, så att vi är värdelösa på regnbåga. Ja, faktiskt. Så. Ja. Nej, det var, vi trodde vi skulle få dem här ganska fort, men det fick vi inte. Men vi går på nästa art. Vi kommer inte ge oss på den här kanske än. Men nu åker vi ta en bäckröding. Ja. Och så kommer vi kolla till en regnbågspöl på vägen till nästa ställe. Sen går vi på en id. Id, ja. Ja. Och sen tar vi en... Nu kommer ju gräsänden bakom dig. Den kommer. Går den här. Kompisar. Nej, så då drar vi och gör det. Och sen ska vi gå på gädda abborre. Och förhoppningsvis kan vi bjuda lite på fight där. Nu kör vi. Nu drar vi. Titta på det. Fan, Micke. Nu kör vi. Ja, det kom en liten notis här. En uppdatering från Mattias Holgersson. Det står groda 15 cm, Pelle. Oj då. Är det också en art vi kan gå på, eller? Fan, då åker vi till grodträsk. Grodträsk, ja. Ja. Ja, det måste vara hett där. Nej, men det var nog skämt det där. Ja. Rapportera in allt du ser. Ren. Han har fått en groda, han har säkert fått det. Ren 150 kilo. Frågan är om... Kör vi. Manköjd, 1,10. Jag ska skriva det. Ren manköjd, 1,10, skriv det. Vi ser faktiskt betesfisk och sådana grejer. Och se på våran 360... Någonting som vi vill gärna tro är abborre, men jag kan nog tänka mig att det är sik som går. Ser jättefina ekon, men vi får ingenting att hugga. Det börjar bli lite frustrerande. Frågan är om vi ska göra
high risk move, Peter. Nej, för fan. Nu letar du efter abborre istället. Vad sa du? Jag åker längre ner i sjön här och letar efter abborre. Okej. Okay. Ja, men som sagt, det står ju fisk i den andra sjön också, Peter. Ja, fisk. Borre? Ja. Liten? Nej, inte superliten. Men det är ingen... Åh, oh, jävlar. Men, det är ingen upgrade. Nej, det är inte. Härligt! Härligt! Åh, oh, jävlar vilken borre! Åh! Oh! Vet du hur stor den där borren var? Åh, oh, det drar åt helvete! Oh! Alltså, den där var monsterborre! Jag såg hela fisken, den tog jag här uppe vid ytan. Kasta ut dit med rasselbetet. Dit ut. Där framme. Får jag ditt rasselbete en gång? Vilken jävla borre. Alltså det är typ en 2 kilos. De kommer inte ta igen. Vi åker vidare. Fan! Aj, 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 Alex. Den där fisken hade verkligen hjälpt dem. Ja, alltså det är tappad fisk. Det är alltid svårt, men man måste se tappade fiskar även som något positivt. När man tappar en fisk, då har man gjort någonting rätt. De är i kontakt med de grova fiskarna. Men om man börjar älta om och om igen i huvudet vad man har gjort fel, man börjar fokusera på att man har tappat fisken, då är man borta. Man måste kunna skaka av sig det där, göra nästa kast, fokusera på att ta nästa fisk. Och fiske, det är väldigt mycket av ett mind game. Det handlar om att liksom komma tillbaka på fötter, fiska hårdare. Och klarar de att komma över den här tappade fisken, då tror jag att de kan vara riktigt farliga på abborren nu. Kloka ord från en vis man. Jag önskar ni alla hade en Tobias Fränstam i video just nu. Jag ska faktiskt prova att speeda upp lite grann. Få tillbaka den här aspauran. Speedfishing? Speedfishing. Med en Mac-hybrid. Och ett päronbly tänkte jag. Mm. Och curly på den också. Är det? Ja. Fan, jag satt på en curly på den här. Jag hade ingen annan. Den var ju så slaktad ju. Tror jag att vi har haft en otur med vädret i den här produktionen. De här dagarna. Men säg så här, vårt sista pass är ju inte det helt optimalt. Det kan vi ändå inte påstå att det är. Det vi skulle kunna göra för skojskullet var det sen. Berätta. Det är faktiskt... Oh shit. Gå lite längre ner på den här. Vi har ganska många timmar på oss. Gå lite längre ner och kolla hur det verkligen ser ut. Om det finns någon gräsflak och grejer på sidan. Som inte folk fiskar i för att de åker hit fiskar bara djuphålan. Mm. Mm. Förstår du? Absolut. Det kanske blir någon sån här mängdställe, det står massa gäddor och så vidare. Jag har ingen aning. Mm. Nu ska jag fiska bäckröding. Jag har aldrig gjort det hela mitt liv. Det här diket hoppar man lätt över. Ja, vi börjar. Japp. Jag har den. Den är liten. Den här tror jag inte är 15, men vi går och mäter. Ja, han är precis för liten, eller 2-3 cm för liten. Släpper tillbaka den här lite fort. Ja, jag kör med en coconut crab i en mörk kulör, den heter Black Magic. Micke han kör lite ljusare, men det här är som en liten grodyngel som lever oftast i de här bäckarna under den här tiden. För de har alldeles nytt kläckt. Och jag vet att bäckrödingarna älskar såna här liksom abborrar och andra liksom. Men jag noskrokar den sådär. På att de ska ta och då tar de över och så kör en liten krok som har en liten offset. Det brukar kroka bättre för att oftast gör man inga riktiga mothugg utan man lyfter bara linan liksom. Nu ska vi gå ner och pröva om vi kan få någon mer. Man får ganska omgående svar om det står någon så här efter kanterna. Nu fiskar jag precis i skuggkanten. Lyfter och sänker. Och står det någon här då tar de. Jag ställer mätbrädan här då. Ja, det är bra. Omgående. Här var det ingen. Ska jag göra något lite längre ner. Ja, nej. Jag hade en på en gång. Vi har bara inte hittat dem, Peter. Det måste vara så. Det känns ju abborrigt här nere med de här stenarna. Och...
Oj, ja. Som sagt, det känns abborrigt. Det luktade lite abborre där ett tag. Du stenar till vänster, för ja, man ser dem knappt. Ja. Nej, jo, det sitter de. Är det en bättre, Pelle? Nej. Dagens största, kanske? Ja, jag fick min första. Peter har ju plockat två. Tog jag min första abborre på ett jerkbait A8S. Med upphottad då med en UV-krok från BKK. Spear 21 UV. Hej då! Nu är det bara en stor som saknas, Peter. Ja. Ja, den här känns bättre. Jag är med, jag är med. Ja, eller? De fightas bra, eller? Jo då, den här är bättre. Vilken sida? Min lina är där. Nej, den är inte bra. Min lina är där. Jävlar vad den... Nej, jävlar vad stark, känner du? Ser du? Ja. Eller? Nej, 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 nej. Men kul! Abborrarna som jag har fiskat på nu har tagit på jerkbait, 8 cm jerkbait, väger 7 gram. Och jag slår dem rätt hårt de här jerkbaiten och sen ger man dem en lång paus. Då ger man tid till abborrarna att alltså, reagera. Som sagt, upphottad med UV-krok verkar vara grejen. Sista episoden, då går vi bara in för att ta en längre fisk än 104. För det här är lite, det blir mer action med gädda, då kommer vi få lite gädda. Nu när det är så här, alltså det är en fisk, en, två fisk här, en fisk där. Ena står på 3 meter, ena står på 8 meter. Det är liksom ingen logik. Nej, vi gör så. Vi lägger harren nu. Har du med dig vadarna? Och sen kör vi. Vi lyckades inte med borre. Vi lägger inte mer borre för det är för osäkert. Alltså man måste lägga mer tid för att hitta vad fan. De är ju så... Sist var de ju liksom på samma djup allihopa. De var inte ju, alltså de var ju på 3-4 meter allihopa. Men det var mycket mer fisk överlag. Gädda. En stor gädda. Okej, Tobias, Leech Gator verkar kasta in handduken och ge upp på abborren. Jag tror att de behöver lite ny energi. Jag tror att de har känt att de har spelat de korten de har. De vill göra någonting nytt. De vill ha ny energi med sig in i nästa art. Och jag tror att det kan vara smart av dem faktiskt att byta art nu. Och de är ju inte de enda som har bytt art. Vi ser också Team Rappala som försöker se på bäckrödingen. Den är likt kanadrödingen som de försökte se på tidigare. En fisk som egentligen kommer från Nordamerika. Och man hittar typiskt bäckröding i sådana små bäckar som de är just nu. De är väldigt, väldigt konkurrenssvaga. Så oftast så hittar man dem allra, allra längst upp i källflöden. Långt upp i bäckar där det inte är några andra fiskarter som trivs. Och det här, det är ingen storvuxen fisk. Så vi får hoppas att om de får en, att den mäter över 15 cm. Så låt oss gå och kika och se hur det går för dem. Frågan är om man ska pröva en Jeffrey. Jag prövar en Jeffrey. Jeffreyn är lite smalare. Använder mycket sånt här när jag pimplar med momyskor och sånt där. Efter regnbåge, öring, sikar och sådär. Men det funkar jättebra till det här fisket också. Sen har de också någonting som kallas för donkey sauce. Det är liksom en lukt som vi vet. Som är testat att de gillar liksom att käka. Vi ser om ni vill ha den där då. Japp. Nej. Var inte heller så stor men det var ändå fisk. Såg så jäkla hette ut ötter där. Jag förstår inte varför de inte högg där uppe för mycket. Ja, vi fortsätter lite ner. Oj, där ser jag en. Den är lite större. Ja, den där är godkänt.
Åh, han höll på att ta den. Den var godkänd. Nej, oj oj. Den här är godkänd, lätt. Nu. Nu sitter han. 15 centimeter. Yes. Den här är 15. Yes, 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 yes. Det här är målfisken. Den är... Yes. 18. 18 centimeter. Yes! Snyggt. 18 centimeter bäckröding. Mitt livs första bäckröding. Oj. Den var mindre, va? Nej. Är den... Nej, den är 18. 18 är den, ja. Jag håller med. Den stack. Den stack. Ja, men då kör vi den här. Den, ja. Så otroligt vacker. 18 cm bäckröding. Nu får den här gå tillbaka. Och där simmar hon iväg. Yes, Micke. Fan vad härligt. Point. Bo, bo, nu bo. Drar vi. Jag fick också en 18 cm. Ja. Kilos hade varit jävligt, ja. Nice. Nu drar vi. Nu drar vi. Nu drar vi. Yes. Nu rappar vi på. Nu är det tävling på riktigt, Tobbe. Jag delar verkligen fångstglädjen. Det är kul att se hur glad man kan bli över en 18 cm fisk. Men det är ju inte vilken fisk som helst, utan det var ju den här underbart vackra, fina bäckrödingen som de tog i den här lilla skogsbäcken. Mm, och jag älskar att de bara tar sin målfisk och så går de därifrån. Ja. De är på väg mot nya uppdrag. De ligger och andas leech i bakdelen. Nu är det full fart framåt, så låt oss se hur det här fortskrider. Vi... Nej. Det plingar till, fick en upgrade på det Mattias som har rapporterat in. Rappala. Det från Team Rappala. Det är en bäckröding 18 cm. Det är en ny art, va? Alltså det är ingen som har fångat det tidigare. Coolt. Grattis. Jag visste inte ens att det fanns, kan jag säga. Men jag tänker, nu när de står... Jag verkligen sätta mig ner ibland. Peter. Oh. Peter, nu när de står... Vi hittar dem ändå grunt. Ner i nästa sjö. Där det nästan är bara grunt. Ja. Vad tror du om det? Ja, jag tror det. Ska finnas större borrar där nere? Ja, från mormorska fisket säger de ju det. Ja. Då ska det finnas större borrar i nästa sjö så vi kan åka en liten å igenom för att komma ner till. Och där har inte riktigt samma djup här och lite mindre. Och då kanske vi kan lättare lokalisera de fiskarna. Så jag tror vi gör det nu. Vi kan inte slösa tid på det här. Där uppe ser jag helt ut efter den. Ja, ska vi gå upp dit och börja och så går vi uppåt så här. Det är jävla... Men det är jag tror att det är lägre vatten än när jag var här. Alltså. Nej! Vad var det? Här! En till. Nej, vad fan händer? Den talar jag inte med. Oj. Oj, oj. Bäckröding, 18 cm. Wow. Mm-hmm. Vem? Rappala. Rappala, sådär ja. Cool. Bäcköring, bäckröding. Den är fin, de där bäckrödingarna. Fan, bra jobbat. Roligt fiske. Små grejer i en liten bäck. Skitroligt fiske. Ska vi? Jag tycker så här. Ska vi käka? Jag tänker så här. Ja, berätta. Du gör först. Vi fiskar en liten stund till. Mm. Sen vi kan förbättra vår 104. Mm. Sen tar vi vår långa förflyttning. Mm. Köper strömkabel till båten som jag glömt. Mm. Nu har vi i och för sig masterbåt. Så vi har ju klarat oss hela vägen hit. Men, just to be safe. Mm. Tar en skön restaurang. Går in och käka gott. Och sen så tar vi sista passet. Så ska vi sno den där gös-poängen. När jag tittar på dig, vet du vad du skulle behöva? Vadå? Du skulle behöva en lunch and breakfast. Vad är det? Bed and lunch. Bed istället för bed and breakfast. Ja, alltså jag är så trött. Så att, lunch and breakfast, det är rätt sjukt. Man ska vara trött, men jag är så fruktansvärt trött. Så att, du var så jävla ge mig tagg. 2 sekunder så kommer jag somna på däck här. Ja, men jag tror att det är den här... lilla pressen som lyfts när man ändå har fått den arten man vill ha. Ja. I den storleken, kanske inte den storleken man vill ha, men så att det räcker. Ja. Och då, är det så här, då slappnar man av och då är det så här, då är det godnatt. Ja. Det är svårt att vända. Ja, jag vet. Men vi kör en liten stund till och sen så
packar vi ihop kalaset och så drar vi... Och förbereder oss för vår sista art. Vi drar söderut och så drar vi gösen. Gösen. 78 centimeter är det vi måste slå. Mm. Och det är doable alltså. Absolut. Det är doable. Absolut. Nu har vi kommit fram till nästa sjö. Vi gav upp regnbågen i den förra sjön och hade planerat att strunta i regnbågen, men nu ändrar vi oss igen. Så nu har vi valt en ny regnbågssjö och Mattias har precis köpt fiskekort. Allt är viktigt att lösa fiskekort om det finns fiskekort. Jag kan bära. Gynnar fiskevårdsområdena för utsättning och så vidare, mer fisk och bryggplatser, iläggningsramper och så vidare. Men nu är vi taggade, nu kör vi. Nu kör vi. Yes. Jag lägger mitt första kast här nu då. Oh, där var det. Där var det fisk upp, ja. Ja, det var en gädda någonting inne i viken. Det är ju inte helt optimalt det här då, mitt på dagen så här. Nej. Kanske. Men solen gassar och regnbågen kanske inte gillar det här varma vattnet och sådär. Men vi provar. Vi kör en timme. Ja. Jag tänker gå bortåt sen. Jag tycker den där udden där ser skithet ut med spången ut. Ja, den ser bra ut. Jag håller med. Inte ett jävla vak eller någonting, Pelle. Ser du det? Det är helt stilla på hela ytan. Ja. Det knäcker mig lite grann det där. Att man inte ser någonting. Så van att se någonting. Löja som sprätter. Mörtsdim som du vet när man ser att de är mycket fisk under ytan. Jag provar och kör lite... Nasibeworm, våran TPE-mask. TPE-material som vi gjort den här masken av är flytande. Så i alla presentationer när du gör ett vevstopp så kommer masken alltid stå rakt upp. Väldigt hett när man vill ha då maskbotten nära stående på botten. Fiskar den med nya Shimano BFS. Curado BFS. Shimano har haft BFS-varianten och vad det är att du kan kasta väldigt lätta grejer. Har en lite större spole. Så den här är gjord för att kasta egentligen 7-10 gram och neråt. Ända ner till väldigt lätt. Vill ni prova på? För egentligen när man maskar med näddskallar ska du fiska med väldigt lätta skallar. Så en väldigt prisvärd rulle som inte alls är för dyr. Om man har liksom budgeten inte räcker till. Så är det en väldigt bra rulle för pengarna. Och du kan kasta de här lätta grejerna utan att få de överslagen som många är rädda för att få. Jo, den satte ner. Den här känns bra. Den där känns bra. Nej. Kom igen. Kanske en gädda. Ja, men det är lugn och fin. Nej, den sitter under magen tror jag. Det är därför. Fan, vilket jävla motstånd den gjorde där. Ja, den är inte stor. Nej. Fan, jag funderar fortfarande på om den släppte. Var det en annan som högg sen, eller? Är det så? Ja, det var helt konstigt där alltså. Tänkte för att säga att jag tappade den ju. Satt den i munnen nu? Ja. Oj, förlåt. Kom här. Nära du kom. Den här känns också lite bättre. Nej. Så ska jag gå ner härifrån. Jag har fastnat i en gren. Det här är inte sant. Sicka hala stenen. My god. Den här är inga 48 centimeter i alla fall. Den här kanske. Nej, den är inte 40, men jag vill mäta den. Vad säger du, Kemo? Ha? Kan den vara 48? Jag har ingen aning. Jag tror mina andra var... Jag tror inte det. Nej, det är den inte. Jag tippade på 45, men man vet ju inte. 44 var det. Nej, den var inte 48 i alla fall. Nej. Vi börjar närma oss i alla fall. Ja, vi börjar närma oss. Och tiden börjar rinna ut. Helt sjukt.
En 44 cm harr är verkligen inte dålig, men dessvärre når den ju inte upp till Rappalas fina harr på 48 cm. Nej, den är ju väldigt, väldigt stor. Den har visat sig svårslagen, den här 48 cm harren. Men jag vill samtidigt ge en rejäl eloge till Leech Gator. Att ta en harr på 44 cm utvadad i stridström med flugspö, det är ett konststycke i bara sig. Och det kanske ser enkelt ut att gå runt där och vada och placera flugan rätt i strömmen. Men jag kan lova att det är så mycket svårare än vad man kan tro. Vi har sett en hel del fina fiskar i den här episoden. Och jag hoppas i alla fall att det kommer upp några till. Det gör jag med, så vi får väl se. Är det någon som har något kvar att ge? Undrar vad de andra är och vad de gör. Att de fiskar kan man ju nästan utgå ifrån. Men vad fiskar de och var? Ja, men bäcköring, bäcköding, öring, harr. Ja, jag kan ju säga så här Team Rapala är inte söder om oss i alla fall. De är inte söder om oss. Vi är i Skåne jämfört med vad de är. Bristen på sömn börjar göra en påtagligt trött. Vad sa du? Bristen på sömn börjar bli så här... Men det är inte så långt kvar, hör du? Nej, det är inte. Ett pass till och sen är det bara typ så här 70 mil. Så vi säger. Au. Men du säger så här, då kan vi lika gärna åka. Ja. Du är ju knappt en människa för fan. Just nu fiskar du ju knappt. Ja, jag kastar och vevar gör jag. Men jag fiskar inte. Du, nu skiter vi där. Nu tar vi och åker bil som vi har gjort så många gånger tidigare. Till avslutningsfisket. Lite mat i magen och sen åker vi till avslutande vatten där vi ska gå på gös. Nu ska vi ta den här 78an. Det ska vi göra. Eller Jakob? Point Stealers. Då är frågan då. Ska vi skippa i den? För sen då, gäddställen finns det ju rätt bra runt omkring. Ja. Men vi måste ju ha en 104 plus. Ja, får vi det så då... Och en abborre som är 45 plus. Ja. Och då är det ska inte vara så omöjligt tycker jag. Nej, men då är frågan då. Fisk, abborre. Abborre? Ja. Abborre. Tror jag. Nej, en regnbåge. Är det en regnbåge? Det är en regnbåge för helvete. Det är för fan en regnbåge. Ta det lugnt nu. Nej, ta det lugnt, ta det lugnt. Nej, jävla. Är det jävla? Nej, jag vet inte, jag ser inte. Nej, det är en regnbåge. Det är en röding. Det är röding. Åh, du får. High five. Bra. Fan. Nu får vi mäta den där. Bra åt skogen. Jag tror det var en abborre. Ja, men jag får inte... Oh. Du, jag håller på att strypa dig där om den hade hoppat av. Du bara, jädda. Du vet, det kan ju vara poäng. Ja. Ja. Så. Nu ska jag släppa i den här rackaren. Nu sticker han. Nu sticker han. Snyggt, Micke. Ja, nu simmar han iväg. Snygg röding. Och jag ska rapportera in den här rödingen. Även fast den inte var ny toppfisk så måste jag göra det. Röding 36. Enter. Herregud. Vad är det nu då? Alex och de precis rapporterade in den här på 44. Oj. Ja. Oj då. Nej, nej, nej. Släpp harren, Alex. Släpp harren. Ja, faktiskt. Det är fan i våra harr. Den ska du ge tusan i. Kontot heter bara ett ställe. Det är jädda där inne, helt klart. Ja, jädda. Bike! Jag tänkte att jag skulle slänga bort den till. Där inne. Första kastet, eller? Ja. Kollar man någonting i munnen där då? Nej, men den jag tappade den så var det inte på någon fisk. Det var kasterna innan som var på. Så du kastar bort med sen alltså? Nej. Nu är jag direkt att sätta sig i vasstråt så... Nej, vad han är hela tafsen in i munnen. Jävla Jon. Havan. Ja, sabbat den ordentligt. Ja. Liten. Liten. Mm. Kolla på de där fenorna. Team Rappala. Rapporterar. Vad rapporterar de då? Röding. Nej. 36 cm.
Det hade man kunnat haft på känn då när de hade den där bäckrödingen då. Det är abborre, jag ser så där. Vad är det? Det är abborre, vi ser så där. Ja. Stickbait. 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 Det är finaste idag tror jag. Det här är mitt sista kast. Jag har lagt mitt. Och vi har kommit fram till att vi är Sveriges sämsta regnbågsfiskare. Ja, just idag är vi det. Ja, idag i alla fall. Ja. Två sjöar, ja. Inte en båge. Nej. En röding då. Men ibland är det svårt. Så att, men i alla fall, nu går vi in i Radio Tystnad i nästa episod. Episod. Jag kan säga att sömnen börjar göra sig påminn här. Vi kommer jaga riktigt stor gädda och abborre. Så jag hoppas ni där hemma följer oss och ni andra teamen, ni kommer inte veta förrän vi kommer där och ni ser att vi har tagit största abborre och gädda. Oh, där, stora abborre står här nere. Kolla där, jag ser den. Vänta, vänta. Där, där. Jag går runt. Ja. Du har han till vänster om dig nu. Typ 1,5 meter från dig till vänster. Ja. Kan vara en 40 plus eller där. Så, förlåt, det är ingen 50 appeller, så stor den inte. Jag gör sista kastet nu. Ja. Nästa episod, våran eftermiddag idag. Då blir det regnbågsfiske, hoppas vi. Och förhoppningsvis lite sik lite senare på kvällen som avslutning på de här tre dagarna. Så hoppas ni hänger med och hejar på oss. Det har varit lite halvtrixigt det här avsnittet måste jag säga, men vi har ändå sett en hel del fina fiskar. Framförallt var ju gäddfisket imponerande i den här älvmiljön. Jiggar.nu, de har ju 13 av 23 arter som de har säkrat poäng på, vilket är fantastiskt bra jobbat. Och nu är det ju ett avsnitt kvar. Tror du att det är något team som kan komma bakifrån och överraska Egron? Ingenting är omöjligt. Men den som stannar får se. Missa för guds skull inte Predator 2022, för nästa avsnitt, då är det final.